Some viewers may find the following video disturbing. Viewer discretion is advised. Varför har de ren stängsel? Jag inte är det för att bilarna inte ska köra på en ren. De tjänar väl mer på en ren om en bil kör på. Jag fattar ni. Renarna inte ska blanda ihop sig med andra samebyars renar. Jag har förstått det rätt. Helt ensam. Det brukar vara tecken på att det var trögfiskat. En liten röding. Fan! Det gick av. Gick av i kyrörknöt. Jävla skit. Grace. Jävlar.
missade fluga. Precis när jag tittade tillbaka från anken. Så jag var med där. Där var han upp. Där satt han. Men kan du sluta att rulla som en jävla krokodil? Men vad är det här för drillning? Vad fan? Beter det som en fisk för helvete. Kan inte hålla på. Rulla runt hela jävla tiden. Sådär. Han var röd och fin där och... Det är som en krokodil för tamme fan. Jag har ju köpt en dyr håv med inbyggd våg och hela baletten. Jag vill använda den. Där var du i mål. Är du medveten om det? En vilding. Jävlar vad du har svårt flugan då. Här vi gör något special här. Sådär. Jag ska köra det lite grann i hoven här, för jag vet med de här jävla rödingarna, de är hala som en ål och så sprattlar de till och så sticker de iväg. Så vi kör det lite så här. Så där. Nu är fulla liv, du ska få gå tillbaks. En rejäl pjäs. Jag är som en harr. Åker ner och ställer sig vid vadaskorna. Svart bibbi och superpuppa. Ännu en gång.
Nu då, en meter till. Några meter. Det satt. Det var lite bättre. Fan, det är som en jävla krokodil. Och snurrar runt. Krokodilrullning. Jag rätar ut kroken lite grann. Jävla liv på det här då. Det är bara små röding det där. Smått skit. Det är inte värt att kasta på det här.
på direkt. Nu får han rycka fast fisken, tycker jag. Men det är jävla små fiskar. Sitter du kvar fortfarande? Syns ju på vaken, det är bara jävla smått. En till. Mycket lättare att få de där små. De så dumma huvudet. En till. Precis som att mäta för fan. Lugnar den nu ska du få komma loss. Där simmar du ut. Som en jävla barnkammare. Drog jag loss. Kan det vara någon större som är inne här? Till på honom. Ja.